jag står för i alla fall. Det måste, men inte jämt eller? Nej. Nej. För det vore ju för jävligt om jag jämt stod för det. Ja, det, men du står ju aldrig för något, Marina. Nej, jag gör ju aldrig någon, men ibland då gör jag så att jag inte står för någonting. Kan man aldrig. För det kan du inte ta ifrån mig eller? Nej, det kan det jag kan aldrig. Du aldrig. Jag kan försöka som man säger. Ja. Jo, försöka, det går duger. Men aldrig det går. Men aldrig det går, det kan jag säga. Nej, så roligt när du går aldrig att lura dig. Hur rolig du? Ja, aldrig jag kan lura dig. Jävla finurier, det går inte. Aldrig det går. Visst. Titta. Och vi svettas du jämnt då. Ja, det är ju de här hormonerna som håller som på. Som driver omkring. Men du, det underbara bandet Solar Plexus. Men gud! Det är som ett slag i magen, det kan jag säga. Som ett yxhugg i en rutte, staketstolpe. Ja, direkt. Flyger av huvudet på skaften. Du då, sist. Sprang fram till den där trummisen där han. Ja. Och klappa hängholmen i symbolen så han kom av sig med takten en dag. Ja fan, blåöga fick jag, men vad gör det? Ja, det var ju snygg ändå. Det blir ju så jädra rekyl uppe i handfläsken. Ja, visst. Jag skämde. Hålla på jämt. Jag skämde, står jag. Jag skämde, står jag. Aldrig skämt så mycket i hela mitt liv som då. Jag förstår det, Johanna. Johanna. Ja, Jola. Ja, ska jag kalla dig för Marina? Nej. Jag tog dum i halsen. Ja, för fan, jag trodde det var en spindel som kom och sprang. Så blänkte det i instrumentpanelen. Ja, kalla instrumentpanelen anfaller. Det har han gjort förr. Det har jag varit med om många gånger. Ja. Det vet jag. Usch. Ja, du var då. Men dra med bakbenen. Det var så många intressen du sa. Ja. Ja. Hör du det? Ja! Jag är så trött. Jag är så trött på dina intressen. Ja, jag vet, jag måste ta och hugga av en annan. Ja, så ska ta över handen. Ja, det är ju jämt det. Jämt? Ja, men jag har inte mina intressen då? Vadå? Ja. Aldrig, de står rätt ut. Det är som en jävla anekdot för dig. Men snälla Carolina. Du. Men snälla någon. Men nu, Marina, Viola, Katarina. Ja, du, Carolina, Anna, Birgitta. Ja, Birgitta. Och det gör då. Ska du kasta i ansiktet på mig, Viola? Ja, jag är då jävligt glad att du slapp bli kallad för Rut. Ja, då är jag jävligt glad för när jag var liten då, som man säger. Ja. Frida, hon. Nej, men det passar ju inte med Lina heller, utan du lärar krånglig till. Du idag skulle vara lite finurlig och kruddlustlig och kalla dig för Carolina. Ja, men du, var det jag som skrev på pappret? Var det jag som skrev på pappret ifrån BB kanske? Du satte en boknot. Nej. Aldrig jag gjorde, det var mamma och pappa. Gjorde du det? Jo, jag var med, jag penslade under dina fötter och satte en ding. Ja, ding, på Carolina då. Det är Lina. Lina. Det är mamma det som ska krångla till det. Ja, varför var jag boven i det här dramat? Ja, du tyckte skrollade omkring här och var nöjd och glad. Jag knackade rätt av. Ja, var du nöjd jämt? Du säger igen. Jag är jämt nöjd. Alltså. Jämt nöjd. Jag är jävligt nöjd. Jävligt nöjd. Du är jävligt bra egenskap det egentligen du, ja. Carolina. Marina, Birgitta. Eller Viola då. Om du ska vara så noga.